Sista kvällen så samlas vi alla 13 runt en av de två små borden som finns här på rymdstationen för en liten gemensam middag. Och här kan ni se hur maten normalt ser ut. Jag har såna här påsar och konservburkar. Man kan ta med sig lite eget. Att det är trevligt att bjuda på lite hembakt, i alla fall lite bak från hemlandet. Så här kan man bjuda. Och sen har vi en sista farvälskål. Faktum är att vi dricker där är renat urin. Alltså så att vi renar och återanvänder så mycket vi kan. Även det kan man återanvända. Och så lämnar vi då rymdstationen och vi flög runt den med rymdfärjan på 200 meters avstånd ungefär. Och det var de mest kanske vackra och känslosamma bilderna jag fick under hela resorna. Att veta om att jag varit med där uppe, och fantastiskt kul, jag var med och byggde den här saken samtidigt som jag visste att jag skulle inte komma tillbaka. Så det var lite blandade känslor. Men jag ska säga att det var roligt och häftigt.